Jag känner mig lite som en hedersmedlem i Rotary. På vägen hit räknade jag ut att jag blev tillfrågad att hålla ett föredrag för första gången i Rotary-förening 1990. Och sedan dess har det varit ungefär 10 stycken per år. Så att det är ungefär 250 föredrag. Och så jag försökte att inte säga samma sak varje gång. Lite skrämmande tanken. Men jag känner mig särskilt hedrad att ni får komma och resonera lite om Rotarys framtid. Samtidigt som jag fått en Mission Impossible. Jag ska nu prata om ekonomin och digitalisering och alltihopa samtidigt. Och det har bakat ihop till denna rubrik, Rotarys roll efter robotrevolutionen. Och då har jag inte tänkt mig att rotarianer ska ersättas av robotar. Första taget i alla fall. Utan det är ungefär så här att jag driver en tankesmedja, Reforminstitutet, som försöker hitta intressanta reformer runt om i världen som inte är så kända i Sverige och beskriva och debattera hur man skulle kunna göra i Sverige. Men under det senaste året så har jag mer blivit övertygad om att digitalisering, robotisering, automatisering för med sig väldigt stora samhällsförändringar. Jag skrev några utredningar som uppmärksammades mycket och sen också denna bokrobotrevolutionen. Så jag tänkte plocka några få trådar ur den om ekonomin och om arbetsmarknaden. Och av allt detta blir det sen mot slutet av mina korta 20 minuter en ganska självklar slutsats om den viktiga rollen som jag tror att Rotary har framöver. Ännu viktigare än tidigare. Ett skäl till att jag själv också blivit övertygad om att det är så viktigt, det är så många företagsledare plötsligen är närmast panikslagna. Jag hittade en undersökning där VD:er i stora internationella företag tillfrågades och 4 av 10 säger att de inte tror att det egna företaget kommer att finnas kvar om 5 år. Det betyder inte att det har gått i konkurs nödvändigtvis, men kanske blivit uppköpt, men inte klarat sig själv på grund av att de ser en sån snabb teknikutveckling. Och det kan vara som till bokhandeln i Sverige som är nästan paralyserat för att man vet att det är för sent att investera i Amazon om de investerar här. Eller det kan vara som faktiskt en hel del industriföretag som i Sverige är utsatt för en mycket snabbare strukturomvandling än i många andra länder. Den här röda spagettin visar industriproduktion i Sverige. Ni ser hur det gick ganska bra tidigare, men de senaste 5-6 åren har det gått väldigt, väldigt dåligt. Även jämfört med EU och än mer jämfört med Tyskland. Så det är inte bara det internationella konjunkturläget. Och där finns en rad förklaringar, men bland dem finns också digitalisering. Det kan vara våra pappersfabriker som säljer mindre för att fler läser på iPaden. Eller det kan vara IT-företag som Ericsson som är duktiga i sin nisch men allt mer smala av den och blir allt mer stressad för att man inte hittar de nya affärsidéer och digitala startups flåser Ericsson i nacken. Så där har vi så många som på något sätt blir av med sina jobb, inte lika många unga som kommer in. Och många människor tvingas söka jobb på andra håll. Det här har också makroekonomiska konsekvenser. Många ekonomer är ganska konfunderade över det mönster man ser. Och jag vill hävda att det åtminstone delvis beror på digitalisering. Vad vi ser är nämligen att många som företag tjänar ganska goda vinster med tanke på konjunkturläget. Och har gjort det de senaste 15 åren. Samtidigt är investeringar inte alls särskilt höga och som avtagande. Ett antal studier säger att huvudskälet till detta är att det blir billigare och billigare att investera. Samma sak som har hänt med en borrmaskin på Clas Ohlson.
händer med industri, robotar och många andra sådana maskiner. Så att många företag kan producera mycket mer utan att spendera lika mycket på investeringar. Och det gör i sin tur att man producerar mer och pressar priser, som gör att inflation blir väldigt låg i princip i hela världen. Och centralbanker blir allt mer stressade och försöker att tvinga upp inflation utan någon större framgång. Så de sänker räntor, och de sänker räntor ger upphov till nya bubblor, fastighetsbubblor eller IT-aktiebubblor eller vad det nu kan vara, som spricker så att vi får en större volatilitet, svängningar i ekonomin, som också ställer till det och skapar större omställningar i världen. Det finns en liten också positiv pandang i detta, och det är att det sannolikt är så att levnadsstandarden ökar snabbare än vad vi mäter i inkomstökningar och BNP på grund av digitalisering. Min son till exempel tycker att världen blir bättre när World of Warcraft blir bättre. Det tycker inte SCB. Det är sånt nätts inte. Och det kanske man kan tycka är litet, men spola 30 år framåt. Kanske en stor del av vårt arbete och konsumtion sker i virtuella världar som SCB inte mäter vad som händer där. Så här ser ni också som makroekonomiskt ganska stora, inte bara förändringar utan ganska så osäkerhet om hur man ska hantera detta. I många företag sker nu en automatisering, i industriföretag också, men vi har inte så många industriarbetare kvar. Utan det mesta som sker är i administration. Så inte bara snävt taget administration, utan så mycket sådana här mellanavlönade tjänstemannajobb. Till exempel så sitter jag i fullmäktige för Skandia, som säger att vi kommer nog avveckla var tredje anställd inom 5 år. Enbart därför att man går från ett spretigt IT-system till en mer sammanhållen plattform. Det behövs inte alla som kan speciallösningar. Många företag har en overheadkostnad på 10% eller 20%. Det är en jättestor skillnad och ger besparingspotential. Men det ännu viktigare är kanske att många vanliga anställda får syssla med så mycket som datorer kan eller kan ta över. Och är väldigt frustrerade av det. För till exempel lärare eller läkare som normalt inte träffar elever eller patienter mer än en tredjedel av sin tid. Och resten är allt möjligt annat som man oftast inte gillar. Kundtjänst kan också automatiseras mycket. Så det här skulle jag säga som är den stora digitaliseringsvågen just nu. Och den rullar på med nästa generation smarta digitala assistenter, som den här Amelia, som några företag börjar införa. Amelia är inte som Siri i iPhone, utan Amelia lär sig av vad man har sagt tidigare, ställer förutfrågor, förstår ganska bra vad man säger och svarar, och lär sig även av sina andra kundsamtal. Bilföretag investerar jättestort i det här, så snart kommer ni kunna säga att det är ett konstigt oljud från bakhjulet, och så börjar assistenten resonera om vad det kan vara. Och det här tas ett steg längre också i sånt som vi tror att bara människor kan. Som amerikanska försvaret till exempel utvecklat den här terapeuten, kan man säga, som säger till soldater att jag är ingen terapeut och jag är inte en människa heller, men jag vill gärna prata med dig. Man har liksom utvecklat den här för att man har rätt hög självmordsfrekvens. Här kan ni ana lite vad den här datorn gör, som analyserar ansiktsuttryck och förstår ganska bra vad den här soldaten säger. Och hon reagerar då och lutar sig framåt, småpratar och ställer närvarliga frågor. Och här är kruxet. Det visar sig att soldaterna är mycket mer öppenhjärtiga
med denna sensei än med en riktig terapeut. Och det är en ganska, tycker jag, häftig illustration av att datorer och robotar behöver inte vara lik människor för att ändå kunna göra en hel del saker bättre än människor. Och det stannar inte där, utan om 20 år så, om man kommer hem, så kanske en varm röst säger att äntligen är du hemma. Jag ser från dina e-mail att du haft en mycket jobbig dag. Sätt dig här i fåtöljen så ska massera din axlar. Robokocken håller på att laga din favoriträtt. Förresten, vad tycker du om amerikanska presidentvalet? Naturligtvis är den här assistenten också liksom intunad med vad som händer i världen. Det är en del av en plattform som också fyller den med en personlighet. Om man inte väljer en personlighet själv till denna. Sen får man konkurrera om barnen med denna digitala assistent som kanske tycker att den är mycket mer spännande och tålmodigare än föräldrarna. Det är bara en liten kanske science fiction-aktig utblick. Tillbaka till verkligheten. Man kan ju lätt få intrycket av att alla jobb tas. Men åtminstone i några länder så har utvecklingen gått åt andra hållet. Här ser ni sysselsättningsandelen, så andelen av befolkningen som är i Sverige. Och den har ökat de senaste åren. Göran Perssons gamla sysselsättningsmål är faktiskt uppnådd med råge nu. Även om många svenskar på något sätt tror att det går jättedåligt. Men faktum är att både tillväxt och jobben kommer i ganska bra takt. Så ser det inte ut i många länder, utan min slutsats är att det går bra i länder som har kompenserat automatisering med reformer som Sverige har gjort på 90-talet och kanske alliansens första mandatperiod. Sänkt skatt på arbete i olika former och andra sorters entreprenörskapsreformer. För länder som Tyskland har gjort det går jättebra, Kanada, Australien, Schweiz och så vidare, Nederländerna. Medan länder som inte har reformerat, som Italien, där blir det mest automatisering. Och även USA, som vi uppfattar som ett företagsvänligt land, är faktiskt ett land som inte har reformerat mycket på 30 år. Tvärtom staplat regleringar och krångliga skattesystem också på företag. Men min slutsats av det här är att tills vidare så kan vi ändå så mota automatisering genom reformer. Titta på hur det har gått i Sverige också. Det har faktiskt automatiserats väldigt mycket. 450 000 jobb bort på 5 år. Men det har också skapats jobb för dataspecialister, no surprise, för alla möjliga som får ökad efterfrågan för att komplexiteten ökar. Jurister är snabbt säljare inom fackhandeln som har många fler liksom, produktvarianter att sälja, delvis på grund av digitalisering också. Den största jobbmaskinen har varit turism, hotell, restaurang, delikatessdisk, butik och så vidare. Ofta jobb med lite lägre löner. En del människor som kanske tappat sitt jobb till på grund av automatisering och trängts dit. Men det är också en efterfrågan för att inkomster ökar och vi köper mer av en del arbetsintensiva saker. Så där är det uppstått nya jobb. Om det räcker i längden vet jag inte. Jag såg första robotrestaurang i Lidköping häromdagen. Så små robotar som både tar order och serverar. Och det är möjligt att det så småningom blir så att robotar kan allt bättre. Och några länder kommer kanske då låta större grupper av befolkningen leva utan jobb och kanske fattigt, lite som i Hunger Games. Men jag tror att Sverige kommer vara ett land där vi kommer anstränga oss som tusan att upprätthålla en arbetslinje och göra det lönsamt att försöka i vart fall få jobb och att utbilda sig. Även om fler jobb blir som Christer Fugelsang, ni vet han som bara jobbat 3 veckor i sitt liv på det tid och förberett sig resten av sig. Om man drar ihop de här trådarna så betyder ett antal viktiga saker för Rotary också, skulle jag vilja säga. En är att
man får räkna med att många fler som ställer om från ett yrke till ett annat, många fler frilansare, företagare i olika former. Och också så har vi en växande grupp som, där vi infört en slags medborgarlön. Alltså vi kallar den för pension. När folkpensionen infördes, då dog ju människor ungefär samma år som man var berättigad till folkpension för i snitt. Nu har vi en drygt 20-årsperiod i snitt där många är väldigt pigga fortfarande och är företagare och arbetar och så, fast de på något sätt har sin pension som en medborgarlön. Så att vi har en stor och växande grupp, växande inte minst för att både av demografiska skäl, men också att livslängden ökar med ungefär ett år per decennium. Så att ni ser här fler och fler människor som är aktiva, kanske företagare eller något sånt, som inte heller har en naturlig anknytning till sitt lokalsamhälle i sitt arbete. Utan många som arbetar över hela världen, kommunicerar med många över hela världen, men känner inte nödvändigtvis längre företagaren som bor tvärs över gatan. Och det är en väldigt stor skillnad, skulle jag säga, mot när jag kom till de första Rotary-möten 1990. Då upplevde jag att de flesta jag träffade, de var kanske banktjänstemän, myndigheter, ofta i stora organisationer. Och där de hade så många arbetskollegor också. Och om det var på mindre orter så var det människor som ändå kände varandra. Och det är kanske därför som affärsidén för Rotary migrerade över lite grann till mer av välgörenhet och sådana saker. Men nu skulle jag vilja hävda att finns det skäl att gå tillbaka till ursprungsidén. Kanske, och därför växer gruppen människor som inte har kanske som inte är i stora organisationer, utan kanske egenföretagare. Men samtidigt inte längre så mycket naturlig kontakt med de nära. Titta här på hur det ökar. Här är antal sysselsatta i åldersgruppen 65-74. Vi ser sen år 2001 en väldigt stor ökning. Den mörkgröna delen här är de som är företagare. Så det är en del sådana som jobbar till 67 till 65 också. Här ser ni antal egenföretagare i Sverige som också ökar mycket snabbare än befolkningen. Och dessutom är det här bara hälften av de som egentligen finns. För sen är det ytterligare lika många som är kombinatörer, som SCB räknar som anställda, som är ganska stort företagande. Eller en liten men snabbt växande grupp som har så kallad egenanställning, som inte formellt är företagare för att de är med i ett sånt där paraplyföretag, men egentligen är företagare. Alltså, så där ser ni denna stora grupp. Men jag skulle säga att det är också allt fler anställda i stora organisationer som inte längre har något som jobb att gå till, åtminstone inte så ofta, utan som får swisha runt i världen och sitta hemma och jobba mer, och anknytningen och sociala kontakten är inte lika som närvarande som tidigare. Så där ser ni att det är många, många fler som kommer behöva inte bara e-mailkontakten med någon annan runt om i världen, utan behöver träffa de som är nära och prata med dem om affärer, inte bara som välgörenhet och det ena och det andra projektet, utan om affärer. I min egen hemkommun i Nacka så har jag förut och ibland blivit inbjuden till en förening för kvinnliga företagare. Och de införde någonstans regeln att man får inte prata om något annat än affärer. Det är en väldig fart, både på affärer och på mötena. Nu ser jag som ni ska göra. Men det är en bra illustration om hur det kan bli och
lite grann om vilken råd ni har.